God morgon och välkomna till Uppsnack Stryktipset med mig Mattias Folkesson och Anders Lepar. Hur är läget? Det är bra, tycker jag. Jag måste gratulera dig. 13 rätt, det är respekt. Känns riktigt bra. Det var ingen utdelning, men 13 rätt är alltid bra. Och jag sprack på en lottad match. Ja, det var ju fyra matcher som lottades. Ja, Portsmouth Southend, det finns ju inte egentligen. Det var en speciell omgång. Det var landslagsmatcher, det var League One och så var det fyra matcher som lottades. Ja. Så, men vad ska man göra? Man kan inte göra mer än för 13 rätt. Nej, det är jätterespekt på det där. Och Southend var lottad till en tvåa som jag sprack på. Jag hade spik på Portsmouth och det får man väl köpa. Men det var lite surt. Mm. Det var ju hack i hälarna där. Mm. Ja, nej, men det är såklart att jag är glad med 13 rätt. Men som du sa, det var det 7000 någonting som resulterade i 7000 kronor som resulterade i 13 rätt. Så det är inte så att jag går och köper en resa. Utan, Nej, men det kan ju inte du då för. Utan 13 rätt är alltid respekt. Va? Det är, ja. Så måste man ju säga. Så ja. Grattis, stort grattis. Ja, men det känns bra. Vi har haft en liten trevande start både du och jag. Så att få lite bättre resultat känns ju alltid bra. Mm. Ja, vi kommer från en vecka som har varit rätt lugn. Det har ju varit landslagsuppehåll med EM-kval och för oss svenskar så tog det ju slut med matcher redan på söndag kväll då Sverige spelade lika mot Norge. Både du och jag var på plats? Ja, det var jag. Och jag missade ju förra gången här, förra fredagen, för då var jag på Färöarna. Ja, just det. Jag fick sitta och prata med Jan Andersson och Peter Wettergren där inför matchen. Och det var jätteintressant att höra hur de lägger upp den matchen och inför Norge-matchen. Så att det var jätteskoj att få träffa dem. Och då fick du höra också med att med Foppa, det visste väl de flesta kanske, men så här att du ändå fick reda på innan att han skulle vilas, att ja. Fokus var på Norge-matchen. Ja, de visste att det var ju liksom fiskare som spelade division 4 där bort. Det var väldigt, väldigt dåligt på Färöarna. Mm. Division 3-klassade ut till mig. Ja, det är där någonstans. Division 3, division 4. Men Sverige spelade enormt bra första halvlek. Mm. Så att det ska de ta med sig. Mm. Men mindre bra mot Norge tycker jag. Mm. Jag håller med. De gjorde jobbet. Och sen mot Norge så var det en klart sämre insats. Personligen så tycker jag att det var mycket som var dåligt. Tycker att väldigt konstig taktik med att man lät Norge ha så mycket boll att man inte tog initiativet. Sen så tycker jag även att när man väl hade bollen så var det dålig kvalitet på passningsspelet och man körde fast när man kom på Norges planhalva. Det känns som att Lasse Lagerbäck, är det någonting han kan göra så är det stänga lag och det gjorde han mot oss. I alla fall i första halvlek. På förhand så vet man att det kommer bli en defensiv match här då. Men jag håller med dig, man måste ju titta på Sveriges spel och jag tycker att de var för lite ängsliga. De var ängsliga när de hade boll och det var ingen skön spel. Men det var en enormt viktig match och då blir det så här tyvärr. Ja, och det har ju varit mycket snack om vår lagkapten Andreas Granqvist och huruvida han ska vara uttagen eller inte, huruvida han ska starta eller inte. Nu spelade han från start och han stod för en jätteblunder. Det går inte att snacka bort. Det var han som var orsaken till 1-0. Men i övrigt så tycker jag att han gjorde en helt okej insats, men alla blickar och allt snack handlar ju ändå om försvarstabben. Vad säger du om den? Ja, det är en jättetabbe självklart, men om man tittar på England, Kosovo, det händer ju även på den nivån där med Kane som gör en indianare, så att Lindelöf hade också det, men Kane, ja, exakt. Ja, Kane, ja. Det blir ju så uppenbart när en back gör ett jättefel, va? Det är ju inte lika uppenbart när en forward missar en öppet mål. Nej, en målchans, exakt. Men så jag tycker att Granen var riktigt bra mot Färöarna och gör en hyfsad match mot Norge. Det är jävligt intressant att han kan klara en sån här match, för han är inte så jättedominerande i allsvenskan. Och gå in och spela landskamp, det är ju inte lätt mot Norge, så att han gör det bra. Ja. Men hur ser du han nu då? Nu är det lite uppehåll och sen i mitten på oktober så är det dags för ny landslagssamling. Tycker att han ska vara med? Tycker han ska starta? Ja, jag kan ju inte säga att vi har så jätte mycket bättre. Jag skulle vilja... Vi har Pontus Jansson som är Championship och Hellander också som står knackat på dörren. Men jag håller med dig. Förlåt att jag avbröt. Men det är med Granqvist så jag tycker ju att man har sett bäst före datum på honom. Alltså, han har gått ner sig. Det ser man ju på hans fysik bara. Men som du säger, vi har ju inte liksom... Ja, det är såklart Jansson har gjort det bra i landslaget, men det finns en anledning till att han spelar i Brentford. Mm.
Nej, men jag säger så här att Lindelöf och Granen, det är det bästa vi har just för tillfället. Och de är så samspelta. Går vi till ett EM-slutspel så då måste han lira, för vi har inte något annat. Och då gäller det att få ner några kilo på hans kagge där, och så att han kan spela ett EM-slutspel. Men jag tycker att det är ändå det bästa vi har. Ja, jag får se om du kan skicka ett meddelande till Granqvist och kolla om man kan läsa 16 weeks of hell. Ja, men absolut. Nej, det var lite ett skämt självklart. Men det är så, man kanske går ner sig i några steg när man spelar allsvenskan kontra utomlands. Mm. För i VM var ju fantastiskt. Han har varit fantastisk i landslag. Men som sagt, är man lite på väg ner så... Han har kört kontorstimmar också i Helsingborg där med sportchefsrollen. Ja, känns som att det kanske blir lite för mycket fika. Och... Ja, men också att man går ner några grader i koncentration om man tycker att det är bara allsvenskan. Ja, men allsvenskan är bra. Ja, så är det. Nej, men väldigt intressant... Det måste vara ett dilemma för Janne Andersson, och nu är det första gången han riktigt testas. Förutom det här med Granqvist-situationen så har det ju ändå varit en situation med, eller en snackis kring huruvida Berg ska spela eller inte. Och nu så valde Janne Andersson att spela Isak Quaison, och utfallet blev väl inte bra. Men jag tycker ändå Isak gör en väldigt bra insats på med det han får att göra, det han får jobba med. Liksom. Men det ska bli intressant att se hur de gör framtiden, för att, som jag förstod det så var ju Berg småsjuk, vilket var en anledning till att han inte spelade. Hur ställer du, vad säger du om den situationen då? Ja, jag kan säga så här att vi har väl inte så jättemycket att ta av bra fotbollsspelare i Sverige. Så att Isak är ju våran framtid. Han ska absolut starta, för han är rätt rationell och jag tycker han är jättebra fotbollsspelare och målfarlig. Jag tycker att han ändå ska spela med Berg, för att Quaison tycker jag inte har samma kvaliteter som Berg, konstigt nog. Det är bara att det här jäkla målskyttet måste lossna för killarna, och jag tycker att han borde göra en eller två mot Färöarna. Då hade det varit mycket bättre, men det har satt sig i huvudet på han. Ja, man ska köra med Berg och Isak, då tror jag att Isak blir bättre också än vad han blir med Quaison. Det går inte att blunda för statistiken. Berg har varit iskall framför mål. Däremot så är det ju någonting som kanske inte alla ser. Som, ja, men för vi som spelat fotboll och andra som har det här fotbollsögat, som ser liksom det defensiva jobbet Berg gör. Och det är någonting som jag vet att Jan Andersson värdesätter väldigt mycket. Speciellt med tanke på spelsättet Sverige spelar. Att man vill ha en forward som... Ja, men som är smart defensivt, och det är ju Berg. Men samtidigt så måste man ju kunna hitta en balans och kunna leverera mål också. Och när man inte gör det så blir man ifrågasatt. Så jag köper att Jan Andersson väljer att köra Quaison Isak. I nästa landslagssamling så skulle jag tycka att det var intressant att se Quaison kanske lite högre. För jag tycker att han är en väldigt duktig fotbollsspelare. Och att han kan ta Viktor Claessons roll. Nu var det Seb Larsson som spelade där. Vilket jag tycker är lite... Jag tycker inte riktigt han får ut sin fulla kapacitet där på högerkanten. Inte längre, han var ju en väldigt bra högmittfältare i Sunderland. Men nu så... Jag skulle tycka det var kul att se Quaison på högerkanten, Isak Berg. Jag håller fullständigt med. Möter Malta, då är det ju bara att åka. Då kör man med Isak Berg, och så har du ju Quaison och Emil som är fri roll. Och komma med ytterbackarna, det kan bli en 4-5-0 där. Då är det bra läge att testa. Ja. Vi kan ju snacka lite närmare om... chansen att evenemang när det börjar närma sig, så går vi vidare bara och nämner, tycker jag, för att jag tycker att vi ska göra det med att vi snackar mycket Stryktipset och engelsk fotboll, att England fortsätter göra riktigt bra ifrån sig i kvalet, vilket de alltid gör, men fan vad de tuggar på. Nu har de 19 mål på 4 matcher och har full pott. Senast förvisso tappade man 5-1 till 5-3 mot Kosovo, men man gör 5 kassar. Southgate har ju verkligen fått ordning på engelska landslag, och han har bra spelare, men det är en bra tränare. Han har go i laget, unga spelare, inte minst Sterling som är, jag måste ju nämna honom, vi har pratat om han lite, han var ju superbra i Liverpool, nu är han ju en världsklasspelare som du sa. Och så vidare, och så har de alla toppspelare. Nej, men jag tycker att han har gjort det bra, han har gjort England bra igen. Jag håller med, det som är så fortfarande jag inte är helt övertygad om i defensiven, där man... Jag är lite förvånad över att man spelar Keane och Maguire. Man fick ju se på matchen också. Keane är en indianare efter några minuter, och Maguire drar på sin straff på ett jättekonstigt sätt. Så där är man väl inte
sylvassa för tillfället. Men offensiven är sjukt bra, och gör man 5 mål varje match så kommer man ju vinna oavsett vad man har försvar. Nästa, ja, känner man de här spelarna så går de in och tar lättvindigt mot Kosovo hemma. Mm. Liksom. Det, jag kan bara se det på ett sätt. Och möter man bättre motstånd, då ser du inte de här felen av deras backar. Det är bara så. Så att det är lite divalater, tycker jag, över den inledningen, att nu är vi England, nu kan vi göra som vi vill. Mm. Och då vart de straffade. Mm. Men nu så, uppehållet är över. Yes. Det känns ju faktiskt, jag tycker i alla fall att det är mycket roligt med klubblagsfotboll. Och vi har en riktigt skön period framför oss med allsvensk slutspurt. Ska vi göra vilka som vinner allsvenska, vilka som åker ur. Vi har toppligorna i Europa, klubblagsfotbollen, och såklart Champions League som rör nästa vecka. Mm. Så vi har en rolig höst framför oss. Ja, det är nu det börjar ordentligt. Så att, och speciellt med slutspurten i Allsvenskan, det är ju så kittlande nu när Häcken har dragits in och Norrköping med. Det är 4-5, kanske 6 lag som kan vinna. Mm, exakt, och det är en spännande match. Vi måste ju nämna bara Häcken och AIK i helgen. Måste matcha AIK. Ja. Och även Häcken självklart. Ja, exakt. Det är liksom Häckens kanske sista chans om de ska kunna vara med och utmana guldet. Mm. AIK är absolut inte sista chansen, men 3 poäng behövs. Många roliga matcher kvar. Djurgården-Hammarby. Absolut. Jag tror att Malmö-Norrköping också nu i helgen. Mm. Så det är men roliga matcher av svenskan. Riktigt bra matcher i Europa. Och så i början på nästa vecka så kör vi igång med Champions League också med några riktiga toppmatcher. Mm. Men vi ska börja snacka upp lördagens matcher och stryktryckskupongen, och jag tänkte att vi börjar med United-Leicester. Ja, en rätt oviss drabbning måste jag säga. Det är United som har en högsta nivå som få lag kan slå. Det är väl egentligen bara City och Liverpool, ska jag säga. Men allt för ofta händer att man levererar svaga insatser, och nu har man bara 5 poäng på 4 matcher, och Solskjær börjar nog bli lite svettig, för att förlusten mot Palace för senaste hemmamatchen och oavgjort mot Southampton gör att man halkar efter topp 4-lagen, eller the big six, de första Champions League-platserna. Och nu möter man ett Leicester med Brendan Rodgers, och de har sett riktigt vassa ut. Man börjar med 2 fina kryss för att därefter leverera 2 rätt stabila insatser, och nu snackas det om att man kan utmana The Big Six om Europaplatserna. Vad säger du? Ja, du har ju några lag där. Normalt Leicester, Everton, som är 6-7 hela tiden. Men om man pratar United, nu har de ju väldigt mycket skador. Och det har varit lite sjukdomar och så vidare. Och jag tycker, som vi sa för 2 veckor sedan, det är alltid något strul kring United nu för tiden. De får aldrig någon lugn och ro, och Solskjær får aldrig någon lugn och ro. Jag hörde en statistik att han har bara vunnit 5 matcher med United i ligan. Mm. Alltså, så länge han är. Det är horribelt. Mm. Jag har faktiskt reagerat på den här statistiken också. Jag har dock inte, jag har inte exakta siffrorna, men så kolla upp det, ni som är intresserade. Men jag har hört också om skrämmande siffror för Solskjær. Ja. Och det borde vi ju veta i och för sig. Men jag går och tippar en etta här. Mm. Jag både hoppas och tror att United kan vinna den här matchen och komma ur den här lilla svackan. För de har ändå bra spelare, och det är ändå, jag tycker att det är en 50-50 match och då tar jag United för hemmaförvaren. Det är en väldigt svår kupong, så att du får använda ett tecken på första matchen jag målar på, den är lite svettig. Jag har alltså helgarderat den här matchen. Jag tycker att den är väldigt oviss. Ja, det är en chansning som är också. Men jag, jag håller United som favoriter, precis som du, och svenska folket. De står i 55%. Tycker ändå det är... Man vill ju att de ska vinna. Jag vill att de ska vinna i toppstriden. United, det är ju United. Ja. Men med Lindelöf och Solskjær. Ja. Men när man tittar på matcherna på senaste tiden, så kan man ju ändå konstatera att det har sett jävligt ut. Alltså, det börjar bli... Alltså, jag hoppades ändå på att Solskjær skulle komma med den här identiteten som man hade med Sir Alex Ferguson, vilket man trodde i början, men nu börjar det se ut som det har gjort de senaste åren. De har annorlunda spelare nu för tiden. Så är det, men tittar man nu på den här matchen så Leicester, de har, jag gillar det de har. Alltså, de har mycket duktiga spelare, och då har man alltså inte fått igång Josep Perez, som är en av nyförvärven som jag trodde mycket på. Man har fått igång sin skittekung Wardy, som har gjort 3 mål på 2 matcher. Maddison var superbra senaste matchen också, så
Jag är livrädd. Det kan sluta lite hur som helst. Och jag känner att det finns faktiskt bra med värde på kryss 2 här också. Så jag målar på. Även fast den är jobbig att göra på match 1 när man har 12 matcher kvar och tittar ner på svåra championship-matcher. I match nummer 2 då, så har vi ett annat krislag får man väl säga. Pochettino som coachar Tottenham som har gått rätt trögt också. Tar sig an Crystal Palace som har haft en strålande inledning på säsongen. Ska vi se. Tottenham har haft ett tufft motstånd. De mötte City och Arsenal som man har kryssat mot. Men senast hemmamatchen förlorar man med 1-0 och nu möter man Crystal Palace som du säkert kommer ihåg att de slog United på bortaplan och man har haft en extremt bra defensiv. Man har släppt in 2 mål på 4 matcher och ligger faktiskt 4 i tabellen. Ja, tyckas konstigt att vi tippar raka ettor du och jag, men jag såg Tottenham mot Newcastle och förlorade. Det var ju spel mot ett mål och de torskade ändå med 1-0. Hemma på Tottenham Stadium så tror jag att man trocklar sig ur här. Man hade stora förväntningar på Tottenham efter deras säsong förra året med Champions League och i ligan och så vidare. Och man trodde de skulle ta med sig det och dominera. Men det har gått lite trögt för dem och senast var ju Harry Kane, han var så dålig så att det var hemskt att se. Jag tror inte han gör en sån dålig match igen. Och jättesvår match, men jag tror Tottenham klurar ut här. Vi hade inte statistiken på Solskär med hur många matcher han har vunnit med United, men tittar man på Pochettinos statistik de senaste 16 PL-matcherna så har man faktiskt bara vunnit 4 matcher. Ja, du ser. Det har ju snackats om att Tottenham inte har lyckats leverera på, att de inte gjorde det på våren förra säsongen och det har ju fortsatt gå trögt. Förra säsongen var man ju dock riktigt fina på våren, så jag väntar ju bara på att de ska komma igång. Men å andra sidan har de väldigt lätt för Crystal Palace. Ja, det har de. Som du har kollat upp. Ja, exakt. 9 raka, eller 8 raka. 8 raka vinster mot Crystal Palace i Premier League, så en head-to-head statistik som talar för hemmalaget. Och jag tycker att Crystal Palace har gjort det väldigt bra. Jag hade absolut inte trott att de skulle ligga 4 efter 4 omgångar. Det är bara 4 omgångar som spelats. Men ändå att man har tagit 7 poäng. De har överpresterat och de har stått för väldigt bra defensiva insatser. Mot Tottenham på bortaplan så tror jag inte att man kommer kunna hålla igen. Nu har man en Jongmin Son, man har en Christian Eriksen, man har Kane som kommer från mål med landslaget. Jag vet inte, jag tror att Tottenham kommer trumma på och lite som Sverige Färöarna, att man kommer sätta full fart från start och verkligen inte ge Crystal Palace någon chans att andas. Och där blir väl nyckeln för Tottenham att skulle man inte få hål på Palace, precis som Sverige fick ju hål på dem, vilket gjorde att Färöarna var tvungna att gå framåt. Men skulle man inte få hål på Palace, då gäller ju att man bibehåller tålamodet och fortsätter efter matchplanen och inte får börja få panik och ta dåliga beslut. Men där är Tottenham och Pochettino så pass proffsiga så jag kan tänka mig något annat än att man trummar på och till slut bryter ner Palace. Alltså jag kan faktiskt inte se något annat i den här matchen. Och det är lite konstigt att säga kanske med tanke på att man föll mot Newcastle senast på hemmaplan. De försvarar sig också väldigt bra Newcastle. Och det som du säger, jag håller med. Öppnar Tottenham matchen med 1-0, då blir det den här fotbollen som de vill ha, böljande fotboll. Då har de väldigt bra fotbollsspelare Tottenham för att få spela som fotboll, lite kontrifotboll med öppna ytor. Men lag som sitter lågt, där har de svårt med att öppna, för King får inga utrymme där inne. Nej. Jag tror att de kan öppna och sen hålla matchen. Det som ska sägas också är att i Crystal Palace så har Martin Kelly varit osäker hela veckan på spel i och med att han klev av senast skadad och han har ju varit riktigt bra nu i säsongsledningen. Nu snackas det om att Sakho ska kliva in istället, Mohamed Sakho som spelade Liverpool förut. Och där kan, för mig är det är en väldigt bra fysisk spelare som är bra framåt, men när det är bakåt så känns det jäkligt riskigt. Så det är en helt annan spelare om man blir tvingad att spela med Sakho istället för Kelly. Något som talar för Tottenham minst också. I match 3 då har vi Wolves mot Chelsea. Wolves som alltså
var så bra mot topplagen för säsongen och var bra överlag. Man tog sig till Europa League. Man har kvalat in till Europa League-gruppspelet nu och ska göra entré den nästa vecka. I ligaspelet hittills då så har det inte gått så bra. Man har haft lite trögt med poängproduktionen, men bara lyckats knipa 3 kryss och på en förlust senast. Chelsea kommer nog kunna känna sig rätt optimistiska att kunna knipa åt sig 3 poäng, men det som ska sägas är att Chelsea har inte gått helt bra för heller. Nej, men alltså jag trodde att lite som United att Wolverhampton skulle ta med sin fina säsong in i den här säsongen. Nu är de väldigt svårslagna. Man har ju 3 oavgjorda och en förlust i och för sig. Jag tror Chelsea får akta sig för den här matchen. Jag tror ju i långa loppet att Lampard gör Chelsea bra. Han måste få saker och ting att stämma där. Men jag tippar kryss 2 här för att jag kan se att det blir ett oavgjort resultat. Självklart har jag med Chelsea som favoriter för ett bra lag. Men därför tar jag med krysser för att de kryssar många matcher och de är duktiga defensivt. Det som talar för Wolves i den här matchen, det är ju att man vann faktiskt båda matcherna mot Chelsea förra säsongen. Och sen att Chelsea, ja, jag hoppas på Lampard. Jag hoppas att det ska funka för att jag gillar att idén med att ha Frank Lampard som tränare för Chelsea. Jag tycker det känns som att han har... där har vi en person som brinner för klubben. Han är noga med att ta fram unga spelare. Vi har sett Mason Mount och Tammy Abraham för chansen. Och Pulisic kommit in och gjort det bra. Men han har inte riktigt samma spelmaterial som Chelsea-tränarna har haft de senaste säsongerna. Utan nu har man ett förbud med att göra övergångar och... Man har fått förlita sig på lite sämre spelare. Man har ingen fixstjärna i Hazard och så vidare. Så Wolves ser nog också sina möjligheter till goda till att vinna den här matchen. Men i och med att båda har haft en så knackig start så vet jag inte riktigt hur det ska sluta. Jag tycker det luktar kryss. Men båda lagen är också i poängbehov. Så det känns som att de kan gå för det. Och då, nej, jag väljer att spela 1-2 här faktiskt. Ser man att Chelsea har ju en vinst, 2 gjorde och en förlust. Du vet, direkt så ligger man i mitten av tabellen och 7 poäng efter Liverpool. Alltså det är nästan redan kört nu. Man måste börja bra. Men ge han lite tid och blir de bra, Chelsea. Men jag tror i och för sig inte att Chelsea kommer kunna ens vara i närheten utmana Liverpool City i år. Jag tror att de ska vara väldigt nöjda om de kan vara med i racet om en Champions League-plats. Men... De är nog väldigt medvetna om också att de är i en uppbyggnadsfas nu. Men att det här är ett år när man liksom så här, det är ett generationsskifte i truppen och det är liksom, man har inte samma typ av spelare. Men den här vinnarkulturen och bland fansen så är det väldigt viktigt att man liksom ser till att hitta på rätt spår. Alltså senast när man tappar 2-0 till 2-2 hemma mot nykomlingar Sheffield United, det är ju liksom... Det är slarvigt. Det är slarvigt. Det är sådana grejer som man måste vara noggrannare med. Liksom. Matcher som man ska man vinna. Liksom. Och den här matchen tycker jag inte att man måste vinna, utan ett kryss är ett okej resultat. Men tittar man på tabellen så är man ju i behov av 3 poäng. Ja, men om man tittar på Premier League och i helhet så är det Liverpool City som är outstanding. Sen är det ju väldigt jämna matcher. Det är inte för Arsenal att bara åka till Wolverhampton eller Brighton och hämta poäng, va? Likväl som United hemma, Tottenham torskar mot Newcastle. Det är så otroligt jämnt. Man måste alltid spela matchen, va? De två topplagen i Liverpool sitter, man kan inte göra så mycket åt dem. De är sjukt bra form. Ja, nej, men det, jag tror vi nämnde det förut, alltså det är liksom, de är en nivå över de andra lagen som kampas där under. Kan nämna lite bara truppläget, för det är en del skavanker och avstängningar och så vidare i de två lagen. I Wolves så saknar man sin mittback Boly som drog på sitt rött kort senast när de torskade mot Everton. Stort tapp att bli av med honom. Roman Saiz skulle nog ha klivit in, men han är fortsatt osäker, vilket innebär att Vallejo kommer antagligen göra debut och det är ett avbräck, absolut, för Wolves. I Chelsea har man också lite problem då Emerson blev skadad i landslagsuppehållet. Där har man ju rutinerade Marcus Alonso. Du måste lämna Kanté.
Ja, ja, absolut. Motorn. Ja. Du kör bil utan motorn. Nej, exakt. För vi snackade ju om det innan att Kanté kommer ju inte komma till spel för att förra helgen för att han skulle vilas eller förra helgen för att han skulle vilas nu under uppehållet för att kunna vara redo till efter uppehållet. Så han är ju högaktuell för matchen mot Wolves och det är ju också en stor anledning till att man ska antingen tro på Chelsea eller inte tro på det. Chelsea är Kanté med så är Chelsea ett mycket bättre lag. Ja. Alltså det är ett mycket bättre lag. Ja. Kanté är en världens bästa mittfältare. Mm. Utan honom så har man typ Ross Barkley, Kovacic och Jorginho. Mm. Duktiga mittfältare absolut, men med en Kanté istället för någon av de tre, mycket bättre lag i mina ögon. Ja. Så intressant att se om han kommer med. Men det är en grej som jag tänkte kolla lite med dig bara. Det är för jag har reagerat lite på det här nu med matcherna som jag snackat upp och det är många spelare som har kommit tillbaka skadade och det är ju en snackis bland, ja, men i fotbollsvärlden att tränarna vill ju inte att det ska vara landslagsuppehåll, att de spelarna ska åka iväg på landslagsmatcher för att det händer ju ofta att de kommer tillbaka med skavanker eller att de är slitna eller ja, vad det nu kan vara. När du spelade så spelade du både klubblagsfotboll och med landslaget. Ja, det gjorde jag och det har varit så genom alla tider. Tränaren vill inte släppa spelare till landslags för de ser ju bara till sitt då. Men, och åker du inte, då får du ju böta då. Klubben får ju böta enormt mycket pengar om du inte släpper spelaren till landslaget. Mm. Och det vet inte. På våran tid var det så här 90-100 000, det var enorma pengar på våran tid. Jag vet inte vad siffran är nu. Men vi hade ju aldrig back-to-back landskamper med 3-4 dagars mellanrum. Nej. Vi spelade så otroligt mycket mindre landskamper på min tid. Det var en och sen var det 5 per säsong. Nu har de upp mot 10. Det är klart med 3 dagars mellanrum. Du åker till Färöarna, du spelar på konstgräs. Mm. Och det sa Petter Wettergren senast att de var slitna spelarna. Mm. Och det syndes lite mot Norge. Mm. Du ska ändå göra matchen, va? Mm. Och det är mycket skador. Det är självklart, det är toppfotboll. Mm. Men de är tränade för det, men jag tycker att det är konstiga scheman med det här back-to-back landskamper som inte jag är någon vän av. Nej, det är faktiskt en intressant sak som du nämner där. Jag har inte tänkt på det så mycket och att det var skillnad förut. Det är ju för att man ska på något sätt, det finns en rimlig förklaring till att det är så, men jag håller med, det är liksom spelarna flänger. När du drog på landslagsuppdrag, fick du några instruktioner från tränaren? Liksom, att, ja, åk inte, sa Graham till mig. Och vad ska jag göra? Så jag måste ju åka. Nej, åker du, då får du sitta på bänken. Mm. Och jag är stolt svensk och alltid vill spela i landslaget. Så jag åkte ju. Ja. Vad hände varenda gång jag kom tillbaka? Jag satt på bänken. Där sitter ju spelaren i ett jävla dilemma. Så där diskuterar man ju inte nu, men det kunde man på den tiden. Det var ju bara åka. Ja, nej men jag bara reagerade lite på det, för jag tänker med United så nämnde vi inte truppläget. Du sa att det var en del skador och så vidare. Och det är ju faktiskt så att Wan-Bissaka, Uniteds högerback, fick ju lämna Englands landslagstrupp för att han var skadad. Pogba spelade inte i landslaget med Frankrike, men han var ju borta med dem, så han är ju osäker. Fortskadad. Ja, Lingard och fick åka hem sjuk. Mm. Alltså, så tittar man på Luke Shaw är skadad också, va? Osäker. Och sen så har vi ju Chelsea då med Emerson som nu var borta och så vidare. Mm. Så jag tyckte det var intressant att bara lyfta den delen. Och det är ju ställer ju till det för klubblagen att det är så mycket matcher. Mm. Men är man i toppflighten som professionell fotbollare, du ska vara tränad för det, men det är enormt mycket matcher. Men också typ med Liverpool, så de har ju de har den första matchen på lördag mot Newcastle 12.30 eller 13.30. 13.30. Mm. Och den är såklart viktig. De ska ju tuffa på och bibehålla serieledningen. Men nu snackas det ju om Firmino ska spela eller inte, för att han är sliten, för att han har spelat 2 landskamper. Jetlag, va? Ja, exakt. Herregud. Kommer från en bortamatch mot Peru. Ja. Spelade förvisso typ 70 minuter någonstans där, jag kommer inte ihåg exakt. Men då ska han resa, komma hem onsdag morgon eller sånt där. Lär ju inte träna den dagen. Så är det torsdag. Alltså sen så på tisdag tror jag, eller om det är onsdag, tisdag tror jag att det är, så är det match mot Napoli i Champions League. Ja, men den så parametern, den är ju mycket värre än åka till Färöarna. Liksom. Ja, exakt. Och spela med 7-8 timmars jetlag. Nej, men jag ville bara lyfta det. Jag tycker att det är intressant och så är kul att få höra hur du tänker kring det, i och med att du har fått uppleva det själv. Men Limpan, du spelar X2 på Wolves Chelsea. Jag helgarderar. Lite fegt.
Fast jag har ju bara x antal tecken, så det är fegt i sanning kanske. Du har slängt bort dina två helgarderoben, det tycker jag. Jag var så stressad där när man börjar med första okej, nu kör vi, och sen så börjar man med första matchen. Jag fick alltid hitta spikarna först. Så efter tre matcher så har man två helgarderingar. Men jag har snickrat ihop något som ni får se sen. Vilken spik i alla fall. Limpan, du väljer QPR mot Luton. Ja, jag tycker att den här matchen bör de köra över Luton med hull och hår. Jag tycker att Luton har, det är inget bra lag. Queens Park Rangers, de hemma är ett starkt lag. De har i och för sig börjat dåligt, men jag kan inte se annat än att QPR kör över Luton i den här matchen. Du får rent 64%. Jag har hittat en spik 61%, så båda har hittat rätt. De är inte så högt sträckade. Alltså, det var ju lite så, jag var ju inne på till exempel spika Tottenham och sånt där, men det känns roligare att sticka ut hakan, så jag kliver på Hull Wigan, och den är rätt speciell i och med att det bara skiljer en poäng och båda lagen ligger i botten av tabellen. Men du har kollat upp en bra statistik på Wigan. Exakt, det är en bra statistik som jag har hittat, men det är inte en bra statistik för Wigan. De har alltså vunnit en match på av 24 på bortaplan. Så det är ett lag som har det tufft på bortaplan. Och gjort ett mål på senaste 6 matcherna. Hull är stark hemma och de har en trupp som är alldeles för bra för att ligga i botten. Och det är minst ett mittenlag i mina ögon. Och jag tror att man vinner den här matchen med mer än ett mål faktiskt. Jag kan tänka mig 2-0, 3-1 och sånt där. Och jag gör som du i första matchen här. Jag drar en helgardering på den. För jag vill att Wigan ska vinna. Såklart. En match av 100. Exakt. Så att du får lite utdelning där. Ja. Nej, men så jag väljer Hull och du kliver på QPR. Varsin match i Championship. Och sen så har vi då veckans skräll. Och då väljer du att markera krysset där på Wolves Chelsea. Det var som jag sa, det luktar kryss. Jag tycker att det luktar kryss. Hoppas att du har rätt där. Jag tycker väl inte om att klanka ner på lag som Chelsea. Det gör jag inte heller. Det är ett bra lag. Men tre oavgjorda matcher av Wolves. Jag tror att man kan stänga sådana här match. Och Chelsea inte hitta sig själva. Jag har ju kryss 2, men skrällen där tycker jag ändå är en skräll, att Wolves håller krysset mot Chelsea. Så jag har krysset där. Ja, nej, 29%. Jag tycker också att den är faktiskt fin. I något resultat som jag ser framför mig så är det just ett kryss i Wolves Chelsea. De har båda kryssat mycket inledningsvis. Wolves hade kryssat 3 matcher och Chelsea 2. Så det är en bra skräll. Jag tycker också att jag hittat en bra skräll. Jag går på Brentford, Pontus Janssons Brentford, som har ambitioner att vara med i toppen i Championship och utmana om en direktplats eller en playoffplats till Premier League. Jag vet att de kommer börja plocka poäng, för de har gått trögt i början. De ligger på en 14 plats tillfället. Preston har gått lite bättre, jag tror de ligger 10. Nej, fan ligger de? 7 ligger de. Jag tror det skiljer 3 poäng, så är det. Det skiljer 3 poäng mellan lagen. Men Brentford har ett väldigt bra lag. Har ambitioner om att vara med där uppe. Har värvat in Pontus Jansson, de har fina andra spelare. Och kommer från en stabil 3-0 vinst mot Derby. Så jag tror man kommer spinna vidare på den vinsten. Och jag tror svenska folket tittar sig lite blint på hemmafördelen och att det skiljer 3 poäng mellan lagen. Vad fan, det har gått 6 omgångar. Och hur många omgångar är det? 46 omgångar i Championship. Jag tror att någon av lagen vinner. Och då vill jag att Pontus vinner. För jag har 1-2 på den här matchen. Så självklart. Ja, du har spelat 1-2, ja. Exakt. Då ska vi se. Då kan vi ta fram... Jag tycker att vi tar fram våra rader. Vi ska se om vi hittar den bara. Det är ju glödhet. Är det? Ja, det är det. Ja, 13 rätt, 13 rätt. Jag hade 12, så att, ja, inte riktigt ända fram. Vi ska se om vi hittar den. Vi kan börja med helgens singel så länge. Det var något som vi introducerade förra veckan, då var inte du här. Du spelade att Island skulle vinna mot Moldavien. Nej, var det Moldavien? Ja, 1-22 tror jag. Ja. Nej, 1-29 var det. Ja, till och med. Så du klev in med 1000 kronor och vann 290 kronor då. Så du har en spelkassa på 10 290 kronor nu.
Du väljer att spela din singel denna helg på Sheffield United. Mm. Berätta. Jag tycker, man kan ju tycka att det är en 50-50 match, men jag håller ändå lite högre, 60-40 i mina ögon. De är bättre än vad Sheffield United är bättre hemma än vad Southampton är borta. Mm. Jag tror att man kan sno den här matchen, och jag tycker att det är ett bra odds ändå på en hemma till 2,50. Jag kan se att de vinner mot Southampton faktiskt. Jag väljer att jag måste ju lyfta först. Jag var ju kaxig och, eller försökt, jag var kaxig och klev in på League 2 Plymouth mot, jag kommer inte ihåg vilka de mötte, var det, skitsamma. Jag trodde att jag hade hittat något fint spel med bra värde på 2 gånger pengar någonting sånt där. Men det blir bara 2-2, jag torskar 1000 spänn, så den sved. Nu väljer jag dock att gå på en till rätt hög oddsare, måste jag ändå säga, med tanke på vad man kliver in med. Jag går in med 900 kronor på att Atletico Madrid vinner mot Real Sociedad's mot Isaks Real Sociedad. Jag tycker att Atletico Madrid har sett skitbra ut hittills. Jag tycker att de har en riktigt bra trupp. Real Sociedad har väl inte övertygat så här långt, även fast man hejar ju såklart lite på dem nu med Isak. Mm. Men ja, nej, jag tror att Atletico Madrid kan fixa det. Så ett bra odds på dem. Ja, jag tycker att det är ett bra odds. Och det hittar ni på Betfair Exchange till 2,22 tror jag. Så där kan ni gå in och rygga. Nu ska vi se. Jag får försöka lösa raderna efter. Jag kommer posta den i kommentarsfältet efter, för att nu hittar inte jag det. Nu tänkte jag att vi ska gå in på veckans jätteidiotlimpan. Yes, det är lika roligt. Ja, och det är alltid en utmaning att hitta veckans jätteidiot. Denna vecka så är det, du får hänga med nu, för att det här är lite lite rörigt. Yes, en av veckans stora snackisar var det man fick se på läktaren i Turkiet. Mm. Det var alltså en match mellan Bursaspor, jag kommer inte ihåg vilka de mötte. Bursaspor spelade på hemmaplan, och det var en expertkommentator som stod och snackade, och samtidigt så började kameramannen filma ut mot publiken, och då reagerade folket på någonting. Du kan väl kolla om du hänger med på det här? Ja, jag läser faktiskt om det här. Oj, ska vi se. Hängde du med på det där? Ja, alltså jag har faktiskt läst om det, och det visar sig att killen är, det är inget barn, han är 36 år gammal. Exakt. Så först så trodde jätteskönt. Nej, men så jag tänkte att veckans jätteidiot är alla vi som har hållit på och hetsat oss på sociala medier om att den här sexåringen att han sitter och röker. Det visar sig att han är 36 år, 1,50 lång, och hållit på Bursaspor hela sitt liv, och han röker. Vilket han dock inte får göra på arenan, så han fick väl typ 1,5 i böter och sådär. Okej, men det är en lustig historia. Ja, det är första varianten. Sen har vi andra. Är i lördags så spelades det landskamp i Frankrike, en kvalmatch mellan, det här läste också, det är fantastiskt, mellan Frankrike och Albanien. Frankrike vann 4-1. Men efter matchen så handlade det ju inte om vinsten, utan det handlade om vad som hände inför matchen. Nationalsången. Spiken sätter på fel nationalsång. Han sätter alltså inte på Albaniens nationalsång, utan Andorras nationalsång, vilket Frankrike, det laget man ska möta i nästa match. Men ändå, man sätter på fel nationalsång. Och sen kommer det värsta. Ja, men vi kan bara sätta igång här först och se hur det ser ut. Det är så jävla. Jag har ingen ljud på, för att jag tycker att det låter så skränigt, men grabbarna, grabbarna i Albanien fattar ingenting. Kolla. Han är lite på. Han med ögonen där. Ja, det är så förnedrande, så det finns inte. Han, den här killen är svinlack också. Så sen kommer det värsta. Det värsta. Efter nationalsången så förstår ju spiken vad han gjort för fel. Eller framförallt så är det väl folk som har sprungit in i kontrollrummet och bara, helvete, Sean Schack eller vad han heter. Det här är inte okej. Du har ju fan spelat fel nationalsång. Så det slutar med att
Spiken kliver in och ber Armenien om ursäkt. Ja, han säger fel land. Så han, återigen så är han bort sig. Han ber Armenien om ursäkt. Så det var en tung kväll för Frankrikes spiker. Ja, Lindpan, vilka väljer då? Vet, det här med rökningen, det är inte ens i närheten av att spela fel national och sen be om ursäkt till fel land. Jag tycker att den här går att segla upp på första plats. Före Rami. Den går om lerkillen Rami som skippade träning Marseille för att köra Fångarna Fortet. Ja, absolut. Det här är det för mig. Det är ofattbart hur man kan göra sånt fel. Och sen ett dubbelfel. Va? Och be om ursäkt. Den här är etta för mig. Då kör vi på den då. Kul. Men jag håller med. Den var bra. Det, för det är lite klurigt ibland. Och så vill man hitta någonting som inte alla har sett. Ja, men tänk dig själv. Du står på Friends och spelar om finska. Och så ber du om ursäkt till Norge. Det går inte. Mm. Det kan man inte göra. Nej, det är för dåligt. Ja, nej, men då har vi nog gått igenom dagens avsnitt. Jag tycker att det känns som att vi har mycket att se fram emot. Vi har 11 miljoner i jackpot. Och jag ska leva upp till ryktet med att det var... Mr. 13. Du har haft det 5 gånger. Fem gånger på 12 månader. Så du har haft det en gång, men du har haft många 12-er. Men jag skulle vilja klonka in den här ordentliga storvinsten. Jag skiter egentligen i hur många gånger jag har haft 13 rätt så länge jag får en riktigt fin storvinst. Så det kommer vi sikta på i Facebookgruppen och på hemsidan där jag säljer andelar. Då kommer jag köra ett lite mer skrällsystem till klicka i lite mer lågoddsare. Sen så kan det vara värt att nämna också att vi har ju en exklusiv deal med Geobetit denna månad och där vi har exklusiva bonusvillkor. Så halverad omsättningskrav om man går in och skapar konto med vår länk. All info hittar ni på i Facebookgruppen, så det är bara fråga mig eller Jonas så guidar vi er. Ja. I slutvinjetten måste vi nämna här nu, det är Häcken AIK, fantastisk match. Vi har Leipzig Bayern München imorgon. Vilken match. Vi har Barcelona Valencia. Just det. Så att det är mumma för oss fotbollsälskare här i helgen. Exakt. Så som jag sa förut, vi låser in oss och Leipzig och München måste man ju säga bara. Ja, ladda ner Fodora-appen så att vi inte behöver röra oss. Nej, men grymt. Men stort tack för idag, Lippan. Ja, super. Vi lyckas till på alla håll och kanter. Nästa vecka så hoppas vi att vi har en till t-shirt där bak. Det har vi. Grymt. Trevlig helg allihopa. Kämpa. Ciao.